MYM, SAS. Du menar vad jag är bra på i spelet? Ja, det är väl att aima för det mesta. Sen spelförståelsen funkar utmärkt också. Så du är liksom en attackmänniska? Precis. En som stormar och rushar och allt sånt där. Ja, jag kan säga så här, jag spelar inte som en tjej. Jag vet hur en tjej spelar. Man kan se det på en. Men ja, lite killnivå. Men jag ska bli klara. Jag hörde att du vann över alla killar när du satt i en sån här competition monter förra i somras. Ja, det gjorde jag. Satt här på Dreamhack, spelade för Asus. Så vann jag faktiskt över alla som spelade mot mig. Det fanns inte en enda som vann över mig. SAS lyckades faktiskt slå alla killar som utmanade henne då. Så hon är 17 år och är kvinnlig Counter-Strike-spelare, vilket är ganska ovanligt och så pass duktig också. Hur reagerade folk här som mötte henne? Jag tror de var lite chockade, så det var en ganska stor uppståndelse och många som ville utmana henne och försöka slå henne. Jag såg att de reagerade så jävla, alltså de blev helt, alltså vad fan är det med den tjejen liksom. Det var så många som kom och samlade så typ tittade och blev helt chockade. Typ, att jag, okej, jag är liten i kroppen och de tänkte vad fan, omöjligt att en tjej kan spela och vinna över så många killar. Tyckte det var helt sjukt, jag såg det ju på deras min. Så det var kul att spela killar. Female-scenen är inte som killscenen. Det är helt annorlunda. Killscenen är mycket högre nivå. Och tjejscenen är mycket lägre nivå. Just därför spelar vi tjejer mot varandra. Inte mot killar. Så jag tycker det har varit mycket, mycket roligare att spela mot killar. För det är så man lär sig. Så man blir mycket, mycket bättre på spelet. Hur gott självförtroende har du som spelare? Hur bra? Ja. Jo, ganska bra ska jag säga. Ja. Du vet vad du går för. Ja, precis. Jag är säker på mig själv. När jag verkligen vinner någonting, då sätter jag det på plats.